Så innan så har vi alltså plockat fram en formel, PQ-formeln, för andra grads ekvationer. Men jag tänkte nu titta på en tredje grads ekvation istället. Så låt oss titta på en tredje grads ekvation. Polynomekvationen. Vi tar ett exempel här. X3 plus 2x2 minus 11x minus 12 är lika med 0. Så en tredje grads ekvation. Och här har vi ingen direkt formel vi kan använda. Det finns en formel som plockades fram för tredje grads ekvationer som plockades fram av italienska matematiker på 1500-talet. Men i praktiken så är den ganska komplicerad att använda. Och jag kanske får anledning att återkomma till den i någon senare video. Men det är ingenting som vi kommer att använda i alla fall, den här formen. Så ska vi lösa den här ekvationen så får vi hoppas här att vi kan gissa en rot till ekvationen. Så att det finns någon någorlunda enkel rot. Och sen utnyttja att vi hittar den roten och använda faktorsatsen. För om jag hittar en rot i ekvationen så kan jag använda faktorsatsen. X minus motsvarande rot kommer då dela det här polynomet. Och då kommer jag få en andra grads ekvation som jag kan lösa. Så låt oss prova här och se om vi har tur. Så vi gissar en rot. Och låt oss prova här med, vi kan prova med x lika med 0 kanske. Vi kan prova med plus minus 1 till att börja med. Ja, x lika med 0 är inte en rot. För då får jag minus 12 här i vänsterledet. X lika med 1 kommer inte heller vara det. 1 plus 2 minus 11 minus 12. Men däremot så har jag tur här med minus 1. Så sätter jag in minus 1 där så får jag minus 1 minus 12 blir minus 13. Och här får jag plus 2 plus 11 så det är plus 13. Så x lika med minus 1 är en rot. Och om jag hittar en rot på det här viset så kan jag använda faktorsatsen. Så faktorsatsen, den säger då att x minus den här roten som är minus 1, det vill säga det här är x plus 1 då, delar polynomet. Så den delar vänsterledet. Och då kan jag utföra en polynomdivision. Så då utför vi en polynomdivision. Och vi har ju tittat på polynomdivision tidigare. Vi kan ställa upp räkningarna i liggande stolen. Och så har jag x plus 1 där. Okej, okay, så x. Vad ska jag multiplicera x med för att få x3? Vi tittar på högsta gradstermerna. Ja, det är x2. Sen tar jag x2 och multiplicerar med hela x plus 1. Så då har jag x3 plus x2. Och subtraherar. Och då försvinner precis som jag ville x3 här. Och det jag får kvar är x2. Och de här flyttar jag ner. Så i nästa steg så tittar jag på högsta gradstermerna igen. Det är x och x2. Och då ska jag multiplicera med x. Och sen tar jag och multiplicerar x med hela x plus 1. Och det jag får kvar här det är alltså minus 11x minus x. Så det är minus 12x minus 12. Så det här verkar lovande. Det jag ska ta nu här det är minus 12. För minus 12 gånger x plus 1 då får jag minus 12x minus 12. Och subtraherar. Och då får jag lika med 0. Och det här är precis vad jag kan förvänta mig. Enligt faktorsatsen, om jag har ett nollställe, rot i det här polynomet, och jag dividerar med x minus det här nollstället, så ska resten bli noll. Så får du inte noll här nere, så har vi gjort fel, har du gjort fel i räkningarna, så någonstans i polynomdivisionen. Eller så möjligtvis så är det kanske inte ett nollställe, så att vi har kollat nollstället fel. Men det här visar då att det här är ett nollställe. Och kvoten vi har kvar här, det är alltså den. Så det betyder att vår ekvation, vi kallar den för stjärna, den kan då skrivas som x plus 1 gånger x2 plus x minus 12 lika med 0. Och det som jag återstår nu, antingen så är x lika minus 1 eller så är den här andra gradsekvationen uppfylld. Så det jag behöver lösa nu är den här andra graden.
Och jag gör det här nere. Så x2 plus x minus 12 är lika med 0. Ja, då får jag att x är minus en halv med pekelformen plus minus roten. Och så får jag en fjärdedel här. Och plus 12 i fjärdedelar, det är 48 fjärdedelar. Så det jag får är alltså minus en halv. Och här får jag 49 fjärdedelar som är 7 halva. Om jag tar roten av det. Så det är minus en halv plus minus 7 halva. Så lösningarna här, det är alltså, dels hade vi x lika med minus 1. Eller så har vi x lika med 6 halva, som är 3. Och den sista, då har vi minus 8 halva, som är minus 4. Så här har vi lösningen, så den här ekvationen löser vi precis på det här viset och vi får fram de här tre lösningarna. Och att vi fick tre lösningar här, det kan vi förvänta oss när vi har en tredjegradsekvation.